rätta formationen just nu i Malmö. Kiwi Halmes skridskåkning. Det är bara att njuta, för nu går rundan. Han gör det här och han skapar det här. Chansen ligger och pucken är fri. Men Larmi blockerar. Teemu Kiwi Halme. Den skridskåkningen skojar man inte bort. Han tar sats i egen zon. Och sen accelererar han. Och det går rundan.